Är det gött att få röra på sig lite efter den jävla julmaten man har tryckt i sig? Jag känner sig som en... Ta en säck. Hur mår ni? Jag hörde lite tweet. Jag tycker tjena, ja! Det lät ju fint. Vad? Ska vi köra någonting mer eller? Ja! Fan, det är ändå jul och grejer. Jag tänkte köra en låt som heter Weather Frost. Rose Withers! Just det.